48 eller 56. En hängbro är 20 meter lång och 70 centimeter bredd. Omvandla först till lämplig enhet, beräkna därefter brons area i kvadratmeter och kvadratdecimeter. Okej? Så om jag kan sätta in eller infoga rektangel först då. Det här är 20 meter och det här är 70 centimeter. I A skulle vi beräkna area i kvadratmeter. Så om den här omvandlar jag till meter, det här är 0,7 meter. Hoppas att ni förstår det. Därför att 70 centimeter, det vet vi att det är 10 centimeter är en meter. Så 70 dividerat med, oj, nu är jag, det är jag som är förvirrad där. 100 centimeter. En meter är 100. Alla. Okej, förlåt för det. Så 0,7 är det. Jag har skrivit rätt i alla fall där. Så har vi area då. Area är lika med basen multiplicerar med höjden. Så har vi basen som är 20 meter. Multiplicerar 0,7 meter. Då har vi 140, så det blir 14 kvadratmeter. Så är det. Och i B skulle jag använda kvadratdecimeter. Så omvandlar vi istället den här i decimeter. Så den här blir, gör så här. 10 decimeter är en meter. Ja, just det. En meter är 10 decimeter. Den här vill jag bli av, det därför det jag nämner. Så har vi 200 decimeter. Och den är 70 centimeter. Då vet vi att det är en decimeter är 10 centimeter. Så, och det är 7 decimeter. Så har vi. Arean är lika med basen som är 200 decimeter. Höjden som är 7 decimeter. Så får vi 1400 kvadratdecimeter. Och det vet vi redan att den här kan vi omvandla 14 kvadratmeter. Kan vi omvandla till decimeter. Så att en meter är 10 decimeter. Och sen en meter till är 10 decimeter. Så ser ni att den här är 1. Så har vi 1400 kvadratdecimeter. Men jag vill visa ändå i B hur man gör det. Om man till exempel, ni har inte A. Inget svar i A till exempel. Och ni måste omvandla allting. Så ska man göra.